Så vi ska titta på exponentialfunktionen. Och från i de reella talen så då hade vi lärt oss att exponentialfunktionen. Den hade har en massa egenskaper. Bland annat så har den egenskapen att om jag deriverar med avseende på x så händer det liksom ingenting. Det är derivatorn är e på x är e på x. Och vi har massa potensräkneregler och så vidare för exponentialfunktionen. Nu så vill vi vidga den här funktionen, utvidga den här funktionen så den gäller för de komplexa talen. Så vi vill definiera e på ut i z. Och kom ihåg nu att vi har ju komplexa talplanet. Och i komplexa talplanet så ligger ju de reella talen, de ligger ju på den här axeln. De här axeln är alla reella talen. Och om vi ska vidga den här funktionen till det komplexa talen så måste den stämma överens med den gamla funktionen på reella axeln. Så, och då är idén att den definitionen som vi gör det är att derivatan ska ha samma beteende med avseende på derivatan. Så definitionen är att e på ut i z är lösningen till differentialekvationen dz f är lika med f. Helt enkelt f prim z är lika med f av z. Det här är differentialekvationen. Jag betecknar den med 1 här. Okej. Så då ska vi härleda ett uttryck för exponentialfunktionen. Och det kan vi göra genom att, som man gör i diff-ekvationer, och ansett en lösning på potensserieform. Så det är en oändlig serie och prickarna betyder att den fortsätter ända bort i oändligheten på samma sätt då. Och så om vi deriverar den formellt bara, då är den konstant, det blir 0, deriverar med avseende på z, så den här blir a1 plus 2a2 z plus och så vidare. Och n a n z n minus 1 och så vidare. Så när vi deriverar den så får vi det. Och om vi nu jämför term för term här så alltså differentialekvationen säger nu att den här serien ska vara lika med den serien och två serier är lika precis som koefficienterna är lika. Så att vi har a0 är lika med a1. Och sen den andra här så står det ju 2, a2 är lika med a1. Och sen så kommer det stå 3, a3 är lika med a2. Och så vidare. Och sen så kommer det stå
n an är lika med an minus 1. Och så håller den på så där, fortsätter då. Och så ska vi kolla här då att den här exponentialfunktionen, om vi sätter in z är lika med 0. 0 är ju ett reellt tal och den ska stämma överens med exponentialfunktionen för de reella talen. Så om jag sätter in 0 i exponentialfunktionen, står det e på 0, då blir det 1. Och sätter jag in 0 i f här, så står det, då är det alla termerna, de är enligt många termerna, alla utom den här första a0 har ett z med sig. Och när jag sätter z 0, då kommer det bli 0. Så att f av 0 är lika med a0. Så att vi har alltså att a0 är lika med 1. Det följer av att e på 0 är lika med 1. Sätter jag in 0 i den här, då får jag a0. Sätter jag 0 i den reella exponentialfunktionen, så får jag 1. Så det är det här villkoret. Sen den här andra. Har jag a0 är lika med 1, då kan jag räkna ut a2. Så den här ger mig a2. Att a2 är lika med en halv. I princip skulle jag kanske skrivit a0 är lika med 1 här. Och sen har vi ett a1 är lika med 1. Eftersom de är lika. Och sen a2 är lika med en halv a1. Och sen så står det, den här grejen ger att a3 är lika med en tredjedels a2. Och a2 är en halva. Och så vidare. Så om vi har a4, då står det 4 a4 är lika med a3. Och då får vi att a4 är lika med en fjärdedels a3. Så det blir 1 genom 4 gånger 3 gånger 2. Och så vidare, så håller det på så här, så att an det är lika med 1 genom 1 gånger 1 minus 1. Det är en fakultet. Och sen fortsätter det då. Så att den här följden av likheter ger oss att vi kan räkna ut alla de här an. Så att vi får. Att den här f av z, som ju lösningen är till den här, är ju e upp till z. Så att e upp till z är lika med a0 är 1. a1 är 1. a2 är en halv. Jag kan skriva 1 genom 2 fakultet. Kommer det fortsätta på det här sättet då. Så att här skulle vi kunna skriva som summa z upphöjt j genom j-fakultet i lika med 0 till oändligheten. Jag noterar dock att vi vad man måste göra här är också att visa att den här serien verkligen konvergerar. Att man får ett ändligt tal här. Och det kommer man få tack vare att de här fakultetgrunken, den växer väldigt, väldigt fort. Och det gör att serien kommer faktiskt att konvergera för alla z, för alla komplexa tal. Men det kommer vi tillbaka till i senare i den här kursen. Ska vi jobba med potensserier och konvergensa potensserier. Och vi lär oss ganska mycket om det. Och då får vi tillfället att verkligen kontrollera konvergensområdet för det här, den här serien då. Men vi ska gå vidare om och titta lite på några egenskaper för de här. Och den första det är att
om vi har, ska försöka bevisa den här potensformen. Och hur gör man det då? Jo, alltså det här följer, så den här följer av den här differentialekvationen 1. Och vi ska visa hur det går till då. Så att om vi tar e pytt i z gånger e pytt i c minus z. Ta den produkten och så deriverar vi med avseende på z. Och då får man ju använda produktregeln då. Så då först är det ju den här första derivata till e pytt i z gånger den andra oderiverad. Och sen är det plus den första oderiverad gånger den andra deriverad. Och den här är ju, c är en konstant här. Så att det blir bara minus e pytt i c minus z. Och om ni tänker efter så kan vi skriva om det här som minus e pytt i z gånger e pytt i c minus z. Så det är samma sak som där fast med omvänt tecken. Så allt det här blir noll. Så att när jag deriverar den här produkten så blir det noll. Och det betyder då det är att den här är konstant. Okej. Okay. Så, och vad är det för konstant då? Ja, att den är konstant betyder att den är, det är samma tal oavsett vad vi sätter in för z här. Så om vi till exempel sätter in 0. 0 är ju den här, hade vi satt in förut då. Satt in e pytt i 0. Så det vet vi att det ska bli, att det blir 1. Så sätt in, sätt z är lika med 0. Och då får vi att det här vänsterled, vi får att den här konstanten är lika med e pytt i 0 gånger e pytt i c minus 0. Och det blir ju, den där blir 1 och c minus 0 är, så det blir bara e pytt i c. Så konstanten är lika med e pytt i c. Och det gör att vi har visat att e pytt i z gånger e pytt i c minus z är lika med e pytt i c. Och för att få till den här så sätter vi z. Z är lika med a. Den här gäller ju för alla z och alla c. Och så sätter vi c lika med a plus b. Då har vi faktiskt e pytt i a gånger e pytt i b. C minus b är a och c är a plus b. Då står a plus b minus a som blir b. Och på den här sidan är det e pytt i a plus b. Och det är precis det där som står här uppe. Den där. Så vilket skulle bevisas. Så då har vi faktiskt bevisat den här potensräkneregeln. Så det är ju bra.